Välkommen till Capio Atro Clinic Rehab Gym här på Sophiahemmet. Här kan jag hjälpa dig att komma igång med din träning. Du kan antingen träna här inne i styrketörningsrummet eller vara med på våra gruppträningspass och även köra egen träning inne i vår gymnastiksal. När du vill komma igång med din träning så är det viktigt att tänka på att du behöver inte köra för mycket på en och samma gång. Du ska börja lite lugnt, ha lite få övningar och inte ha så bråttom. Börja lugnt och sen kan du lägga på lite mer framöver när du har vant kroppen och hjärnan i träningen. Här hos oss på gymmet är alla välkomna oavsett om du inte har tränat tidigare eller om du har kört när vi får lite annan typ av träning just nu. Så varmt välkomna hit till oss på gymmet.